undrar om du ska ha ett litet program. Tessan, det börjar bli rutin med nyårsrevy och nästan samtidigt förknippat om en Boråsrevy. Ja, det är 23 gången nu som vi kör detta och det är klart att det, viss rutin finns ju efter sån lång tid. Det gör det ju. På Åhaga i år igen och ikväll nu när vi står här så är det genrep på gång. Ja, just det. Hur är läget? Läget är under kontroll. Det är det. Vi har repeterat sista dagarna här nu, sena kvällar. Inga nätter direkt, men sena kvällar. Finslipat mycket, finishen på olika saker. Bytt lite tonarter, ändrat lite kläder, sytt om lite som har gått sönder redan på repetitioner och så. Så att jag tror att läget är ungefär som det ska vara. Men det blir som vanligt bra sång, kul ja. Kostymer. Det är kul kostymer i år blir det. Och bra dans. Ja, ja då, det gör det. Och jättebra livemusik. Fantastisk livemusik. Den bästa någonsin. Kan jag bara säga till Boråsarna att kom hit nu då. Ja, kom hit till Åhaga och titta på Boråsrevyn på nyårsafton har vi premiär. Spark. Tycker ni någonting är bra så applådera mycket. Tycker ni det är dåligt att applådera mycket ändå? Det är bara Yoda. Han är en av de goda.
inträde igen. Ja, vilken ska bort? Vilken som ska bort, det vet man ju. Se mig med en gång i rondellen som ska bort. Jag menar, O-ringen, den är ju hållbar för den har funnits länge. En boll sparkar man på, den är hållbar för det. En orangeriet, där jobbar man med hållbarhet. Men rondellen, det är aldrig hållbart. Lär mig naken! Ska vi dra? Vi håller på att lära lille Kalle Fille så han kan bli en bra pappa daddy. Ja, vi lär honom allt vi kan. Vad bra, vad bra. Det gjorde jag också när han var liten. Ja, det gick ju ganska så fort. Tack pappa kungen, du var jättebra pappa. Ja, tack, tack, tack lille Kalle Fille. Ja, tack, tack. Din mor gjorde så gott hon kunde. Full av liv, full av liv. Denna världen, världen är förändring. Denna världen. Stöter ägaren och sådan sänker ju värdet, förstår du? Ja, men vet du vem förra ägaren var? Nej. Kan du läsa historia? Nej. Men det kan jag tala om för dig. Här förstår du, här på armen, här ser vi. Den har varit på Grand, på Bishops och på Brasserie. Det är en vandringspokal! Finns det sådana Scandal Beauties i Borås? Alltså, ja. Det hade jag inte en aning om. Tänk på Åhaga! Och ni ska ut och visa behagen här för alla. Ja, vi hoppas att vi inte gör det. Vi hoppas att håller sina händer. Har ni legat i hårdträning för det här? För det handlar alltså om magen, ja, förstår jag. Eller? Den syns inte jättemycket i och för sig. Men... Nej, det var inte lite mycket. Ska vi rulla här. Det är viktigt att säga att det låter, tror jag. Ja. Det är hela effekten här. Kommer det nu då, eller? Ja, det och då måste jag skynda mig ut. Första nummer. Plats. Ja. Ante Svensson är på gång. Ante Svensson tar ett språng. Hamni, hamni, hamni. Böge fot. Jag sparkar på en klot. Hamni, hamni, hamni. Till attack. Jag fäller höger back. Nu jag kanske drar till Indien.
saker här i Borås har jag hört. Vi ska tydligen bygga en ny sopanläggning för massa pengar. Och det är ju jättebra och ligger helt rätt i tiden. För vi människor lägger ju hur mycket pengar som helst på massa skit. Skryt och skräven. Vi skulle vara med förr i tiden. Då fanns det mycket att utforska. Det var som en djungel. Nu är det bara karlgruvor. Den som slipper till räcken, de hör på mina ord och märksen. Det kan ju bli en hel del märken. Det är ju livsviktigt att träna. Ja, eller hur? Ja, men vad är det här för annons nu? Attraktiva män i ditt närområde söker dig. Jo du, tack. Vad står den här ju, där söker du också lyckan, finn den hos oss. Skapa konto, ja. Välj namn, ja, vad ska vi ta för någonting? Hingsten, nej. Inga träffar, uppdatera! Inga träffar, Din inkorg är full! Du har 100 nya meddelande, wow! Visst, jag vet jag är ett kap, men det här har du aldrig trott. I det högsta priset var. Det är ju som en saga som blev sann. Gode Gud! Ja, det är jag. Thank you.